Och då börjar vi med sällskapshundarna och först i kön är en storpudel som följs av en mellanpudel, en dvärgpudel. Sen kommer en kronpolländer, en tibetansk terrier. Option. Kommer en shih tzu, en lhasa apso. Den följs av en mops, en fransk bulldog. Och sen kommer en Boston Terrier. Och sen kommer en Bichon Frisé. En Bichon Vännäs. En Coton de Tuléar. En tibetansk spaniel. En japanesk chin. Och slutligen en chihuahua, den långhåriga varianten. En ruskigt tag långhårig ska det. Och medan våra domare tittar på den stora grupp 9 så kan vi ju framföra ett tack igen till våra sponsorer som hjälper oss att genomföra utställningen. Det är alltså Monster Hundfoder, det är Brands Blommor, det är Agria Försäkringar och det är Umeå Veterinärer. Och sen ett speciellt tack till våra samarbetspartner där i Vännäs, alltså hotellet, hockeyklubben och kommunen. Och där har våra domare plockat ut några finaldömning och övriga tackar vi för dagens utställning. Det är så vi kan ha det så här. Det är samma i gruppen. Men det är lite
Det är svårt. Så vi synes, den er lang. Ja, det er lidt langsynet. Langsynet er den, man har sat op på. Och så har våran dummare bestämt i ordningen här och på fjärde plats vill de se Shih Tzu. I katalog nummer 208, Joyce Affogato. Den är ägd av Barbro Groth i Vito och uppfödd av Marie Blom i Rimbo. På tredje plats vill de se en pöder, mellanpöder. Det är katalog nummer 613. Den är estnisk, finsk, litauisk, norsk utställande champion. Kan Mois Farida. Den är ägd av Susanna Häggblom i Snappertuna. Uppfödd av Tina Taulus i Finland. Och på andra plats vill hon se Mops. Det är katalog nummer 226. Your Riders Black Anchor Steam. Den är ägd av Else Marie Wikström i Burträsk och uppfödd av Maria Arnfjell i Ersmark. Och på första platsen vill hon se den andra pudeln, alltså storpudeln. Katalog nummer 623. Svensken Norvinnar 22, svensken är 22. Domestic Dark Damsel of Daisies. Den är ägd och uppfödd av Helena Troeng och Louise Troeng i Umeå. Nu gratulerar vi storbruden och hälsar välkommen till Best in Show imorgon.